1557 eller 1408. Vi ska läsa uppgiften i sin helhet då. I ett företag arbetar en grupp på 30 personer med ett projekt. Står här. Beräknad tid för projektet är 60 dagar. När gruppen arbetat i 10 dagar beslutar företagets ledning att projektet ska bli klart 20 dagar tidigare än vad som först bestämdes. Men hur många personer måste då projektgruppen utökas? Så om vi tar först då den första som kom, så har vi 30 personer som skulle arbeta på 60 dagar. Så om vi räknar hur många dagar egentligen är det, så är det 1800 dagar. Och sen efter, efter 10 dagar, så egentligen det är bara den här som är kvar. Det är bara 50 dagar kvar, så det finns 1500 dagar kvar då att göra. Därför efter så har vi 60, så det här med 10 egentligen där, så det är 50 dagar. Men jobbet är 1500 dagar kvar. Och då bestämde ledningen så här. Nej, ni får göra 1500 fortfarande, men inte på 50 dagar. Ni får göra det på 30 dagar. Varför det? Det är 20 dagar tidigare de vill det. Så om vi tar bort 20 dagar till så har vi bara 30 dagar kvar att göra det här jobbet. Det här jobbet. Då säger arbetaren, det klarar vi inte. Men om ni sätter in några till så kanske vi kommer att klara. Så skriver vi X där. Så vad skulle X så att det blir 1500? Ni kan gissa redan direkt nu, men jag ska lösa den genom ekvationslösning. Om jag sätter, multiplicerar in 30 så har jag 900. Och därmed 30x är lika med 1500. Så om jag subtraherar både led med 900, med 900, så den här är 0, så är det bara 30x är lika med 600. Då har jag dividerat med 30, med 30. Så är det x är lika med 20 personer. Som ni ser nu är att det behöver 20 personer till utöver 30 som ska göra jobbet för att klara det här jobbet som ledningen vill att de ska göra. Så gör de ibland i ett företag.